Hej och välkomna! Då var det dags för årets pumpatävling. Och det är första året som jag tänker vara lite extra seriös och fila kanterna för gärna. Det är viktigt att man aktar själva toppen på fröet här, så att man inte skadar det. Så där ja, då var det första fröet färdigt. Och varför gör jag så här då? Jo, det är för att plantan enklare ska kunna ta sig ur själva fröet och därmed gro tidigare. Ja, då var det dags att sätta fröerna. Jag börjar med Kanadafröerna. Ska ner ungefär en halv centimeter i jorden. Så där. Då var alla fröerna sådda. Nu är det bara att vänta och se. Då har jag precis grävt min grundgrop till pumpan. Den är 70 cm djup och cirka 1 kvadratmeter. Lite drygt. Och det jag ska göra nu är att jag ska strö över lite hönsskit runt omkring här. Och efter det ska jag luckra upp jorden, vilket är väldigt viktigt när man ska odla en stor pumpa. Och det kommer jag göra för hand med en grep. Vad ska jag säga mer? Någonting som jag har varit väldigt slarvig med tidigare år är att jag inte har kollat pH-värdet i jorden. Det har jag gjort i år och den ligger på ungefär 6,5 och det är det optimala. Är pH-värdet för lågt så går det att använda sig av kalk för att höja det. Ja, nu är det i alla fall dags att luckra upp jorden. Och 25 cm ska vara lagom. Ja, då har fröerna börjat gro. Båda Kanadafröerna har grott och ena jesperplantan är på väg här. Ja, då har det gått några dygn och jag känner att jag stolt kan visa upp de här bägge giganterna från Kanada. 5 respektive 6 dagar gamla. Nu är det dags för utplantering och jordtempen ligger på 16 grader. Jag ville ha haft upp den i 25 egentligen, men jag vet inte. Det går sakta men säkert uppåt. Minst 15 ska det vara i alla fall, så jag känner att... fan, vi kör! Lite om växthuset då. Här har jag elvärmekabeln som är nedgrävd ungefär 70 cm ner i jorden. Och förhoppningsvis så är jorden snart 25 grader. Och här har vi värmefläkten. Som jag har igång så att natttemperaturen inte ska understiga 10 grader i tältet. Någonting jag värderar väldigt högt med växthuset är att jag slipper oroa mig för blåsten. Förra året så tog plantan väldigt mycket skada på grund av den. Som ni ser så har jag öppnat upp fönstren lite och det är för att ventilera så att det inte blir allt för varmt i tältet. Ja, då har det gått några veckor och det börjar bli dags att ta väck den ena. Jag har bestämt mig för att ta väck denna då den är lite mindre. Allt är lika vemodigt. Jag tog rätt nu va? Ja, det gjorde jag.
Nu har jag alltså blandat nässelvatten till pumpan. Och nässelvatten är bland de bästa tillskotten vi kan tillföra. Ja, då har det gått en vecka till. Och tyvärr så har plantan fått en rejäl spricka. Och min största farhåga med det här är att det kommer gå käpp rätt åt helvete. Men vi får se. För övrigt så tycker jag att plantan tuffar på fint. 115 cm är han idag. Då var vi framme vid den 9 juni och det vackra vädret håller i sig igen. Och det är dags för pollinering av pumporna. Och för ovanlighetens skull så har faktiskt två stycken honblommor blommat samma dag. Men jag har bara en hanblomma, men jag ska fördela det så gott jag kan. Efter pollineringen så försluter jag blommorna med gummiband för att förhindra ovälkommet pollen. Jag gräver ner alla rankorna för att de nya rötterna ska få tillgång till näring så fort som möjligt. Då har det gått 20 dagar sedan pollineringen och pumpan väger 12-13 kilo ungefär. Som ni ser har jag nu terminerat plantan, det vill säga tagit bort alla ändar på rankorna så att all näring ska koncentreras till pumpan. Enda näringen som gäller nu det är PK-gödning, fosfor och kalium. Inget kväve behövs mer nu. Ja, då var vi inne på den 8 augusti och det blåser ute men det är väldigt varmt i alla fall. Jag tänkte att vi skulle mäta pumpan idag och se hur tung den är enligt OTT-metoden. Ja, OTT-metoden då. Då mäter man tre olika mått. Första är så, på mitten ungefär. Från sida till sida. Det andra är så, tvärs över. Och det tredje måttet är omkretsen. Härifrån. Och runt så, hela vägen. Jag har adderat de tre måtten och det var 213 plus 202 plus 340. 755 blir det. Så går jag in och kollar i tabellen. Se. 755. 276 kilo ligger det på. Så vi ska kora vinnaren.
för tyngsta pumpan. Och vi har tre deltagare. Den första pumpan ni ser här odlas av Robin Persson som är från Torsås. Och sen har vi den andra pumpan, kommer från Motala och har odlats av Jesper Lidberg. Och tredje pumpan är från lokalt här i trakten i Löttorp och har odlats av Albin Helgesson. Sådär, då har vi mätt den första pumpan som har odlats av Robin Persson från Torsås. Och han hade en vikt på 338 kilo. En stor applåd till Robin! Sådär, då har vi fått ett resultat även på den andra pumpan. Jesper Lidberg från Motala. Och hans pumpa vägde så mycket som 542 kilo. Så det är ett halvt ton.